Vi tar B eller C. A. A. Alltid A. Alltså jag gillar inte C. För mycket öppet område. Jag ledde en charge på den och det var bara B-punkten. Ja. Och vi vann. På grund av att jag hann fram och kappade. Så jävla nice. Men EBR'en är inte jättebra här, märkte jag. Nej, det är den inte. Men i sand. Eller i, på vägarna funkar det. Ja, jag får se vad Nick skrev här. Ah, okej. Okay. Never mind. I think that face spirits dance. Bla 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 bla. Nej, han är inte full. Han är spelledare i väsen. Men de har spelat en session utan mig. Ja. Så de sitter och snackar jättemycket. Så jag bara, okej. Okej. Okay. Okay. I don't know, but okay. Nej, jag glömde ju kolla kamot. Ja. Påminn mig, Daniel. Kamo och boosters. Ja, om jag kommer ihåg du själv. Jag vet, men nu har jag sagt till dig så kommer jag ihåg. Ja, det vet jag. Jag har fått förklara dig 100 gånger med bussarna jag satt in. Påminn mig, vänta. Annars ska jag påminna mig. Kan jag ihåg din egen? Om jag säger det till dig. Holy shit! Gick det för fort? När jag nuddade vid en sten, precis när jag svängde. Så hela min röv bara gled ut för att fronten fastnade i stenen så. Wohohohoho! Dick and drift! Såg du mina spår va? Ja. Ja. Men jag fick in en sån perfekt drift. Ja, det måste. Jag kom på en sak precis idag. Ja? Jag minns inte om jag har gjort en adressändring eller något. Men det kan du göra ganska fort. Ja, nej, jag vet. Jag bara minns inte om jag har gjort det. Så jag måste gå in på Skatteverket och kolla. Jag kör på kaffe. Ja, jag är på dig. I'm on you like white on rice. Is that racist? I don't know. Åh, du, där är stridsvagn precis framför här. Jag hör honom. Jag ser honom. Bra. Skjut honom då. Ja. Jag har jag orkar inte vänta på det. Nej, men jag tog han. Där borta också snart. Jag tog hans gunner, tror jag. Ja. Han slår ut mina tracks. Jag lägger ut. Jag hör någonting. Ja, jag kommer, men de är tvungna att komma nära. Och jag har snart mina tracks tillbaka så. Nu backar jag lite. Okej, du täcker det hållet då? Nej, jag vill bara bort därifrån lite. Nej. Jag vill täcka. Åh, okej, han är ute på sidan. Ser honom. Ja. Där är en till, där är en till. Ja, jag vet. Slut hans gunbridge. Ja, bra. Ja, han vinner. Ja, jag dödar hans crew här. Bra. Det var mycket pengar på honom där. Ja. Men, så. Vad fan var det? Var det artilleri som knäppte dig? Vet inte, det ser ut som någon annan typ av tank. Ja, jag tyckte också, men jag... Ja, det är artilleri nu i alla fall. Ja. Jag ska ha en ny crewmember här. Jag sitter och sitter ner där. Ja, jag lägger artilleri. Jag tittar åt det hållet. Ja. Det var närträ, ja. Jag lägger artilleri där. Jag har redan lagt det. Jag har tyvärr redan lagt det. Ja. Men inte där du. Jag ser ingenting på grund av allt artilleriet. Nej, jag förstår. Nej, jag satt eld på honom igen. Jag ser ingenting ute på isen. Nej. Men, jag satt eld på honom en tredje gång. Så, nu bara backar jag. Okej.
ser inte honom. Jag hann inte spotta honom tyvärr, det var... Jag ser inte honom heller. Är du kvar? Ja, du lever fortfarande. Jag körde bakom kullen. Ja. Bakom den kullen utåt mot isen. Okej. Men jag vet inte om han tänker pika fram där menar eller... Menar du typ där? Nej, jag menar typ den kullen där. Jaha, okej. Och så körde han vänster, men jag vet inte om han tänker köra ut eller om han ska stå och pika fram där sen. Jag lägger artilleri på väg ner här. Vad? Jag ska bara markera en grej här, jag ska bara se var jag är. Om du inte säger att det är någonting så utgår jag på något annat när du får lägga artilleriet rätt. Ja, nej, jag skulle bara säga hur, vad det var jag såg, alltså, vilken del av sidan och så. Du har kollat ut på disen när han försvann, va? Yes, men jag säger inte honom. Nej! Varifrån? Han säger mig, från vänster sida för mig. Så ute från isen någonstans. Seriöst, jag ser inte honom. Jag... Jag repositionar. Ja. Se om jag kan skjuta honom. Han är RP, han måste ha ett jävligt kul här. Ja, okej. Han är där. Ah, nu ser jag. Ja, oh, jag fick honom i alla fall. Okej, någonting fick mig. Vad var den som fick dig? Han står uppe på Sniper Hill. Ja, jag kommer med flyg nu. Ja, det gör jag med. Come fly with me. Vi har gjort vårt. Ja, för fan. Två fin flyg uppe. Okej, fantastic. En som dyker ner och en som är precis spanat in. Right. Jag ser den som har spannat in, men jag ser inte han som dök. Inte jag heller. Ja, för det är 2-3 kommer de ner från marken, bara anfaller den ut. Fly erratically. Well, I always do. Jag ser han. Han är över vattnet. Ja, jag ser honom. Se om jag kan ta honom. Ja, jag tänkte... Så jag kan ta den där PV-kåven. Jag gömmer oss efter PV-kåven. Ja, om han är kvar då. Ja, han är där. Jag tar honom nu. Där kommer någon annan längs med stranden. Försök ta den istället. Jag missar PV-kåven. Han kommer längs med strandkanten där. Ja, jag går efter PV-kåven istället. Ja, jag hör flyg. Jag ser han som kommer. Det är lite ont på PV-kåren för honom. Ja, mina bomber var no good. Jag vet inte var det är funnade han är. Jag hör honom. Ja, jag också. Jag säger, nej, det är inte han. Jag hör någon annan. Jag hör honom. Jag ser inte honom, vilket är extremt innoverande. Jag ser hans skugga. Jag ser dig. Det är allt. Ja, jag vänder. Ja, jag ser inte honom. Nej, jag tappade honom. Han gick direkt. De är på A. Right. Jag ska skjuta på PV-kåren för honom. Ja, kan jag så stannar du. Defend the A-point! Defend. Attack the A-point, David. Ja, det är precis. Attack the A-point! Vad är det de har då? Två stridsvagnarna. Jag vet inte vad det är. Det är en KV. Ja. Yes, it is. Men jag har en EBR till. Ja, det är bra. Vi behöver ju inte ha. Åh, han skjuter på mig PV-KV. Ja.
tänker jag. När man skjuter på mig då dödar jag dig istället för bara störa dig lite. Ja nej, jag har bara 2276 skott kvar. Jag är så van vid att jag har kört italienare ett bra tag. Ja, ja. Så van vid att inte ha mycket, så jag tittar upp hela tiden. Okej, de är på väg upp till tunneln här, gången här. Okej, jag ser ett flyg. Fiende flyg. De kappar C nu också. Ja, okej. Defend the C point! Hits, det är en svensk A21 eller J21. Ja. Jag såg inga bomber på den, men det vet man aldrig. Attention to the designated. Ja, men har de inte. Jag fick en hit, Daniel. Jag fick inte ens en critical. Nej. Jag ska se vad vi har här borta vid C. Attack the C point. Alltså, vi har ju folk som är på deras sida av C. En. Ja. Vad ska inte han skjuta den som sitter på sig då? Han står på fienden sniper hill. Ja. Nej, de skjuter bara sniper. Fiende flyg! Ja, de fuckar om. Gjorde ont. De är på B. Ja, såklart. Fort vi börjar flyga. Ja, vårt lag är tydligen inkompetent. Du har fienden ja, flyger jag röven, ser det ut som. Ja, fienden flyger rakt framför mig också. Ja, ja. Jag kommer med nebjärnor. Alltså, herregud. Vad hände? Jag vet inte, det har varit så här hela dagen som sagt och det... Du och jag höll av hur länge som helst. Ja. Vad gjorde resten av vårt lag? Jag vet inte. Han vill se i alla fall på väg mot sig. Jag kör ner mot A. Ja. Allied forces have captured a zone. De har inte många fiender kvar heller. Nej. Fan vad jag ser. Tre av dem är i luften, typ så. Ja, men jag hänger på dig så gör vi en short mot A här. Ja. Fast vi är flera stycken som tänker det, tror jag. Ja, men det gör ingenting. Vi är inne på C också här och ska kappa. Ja. Just a little more effort. Jag hörde det. Duk. Jag tror inte det var flyg. Nej. Ja, det är i och för sig där i fin flyg uppe så. Ja, men han sköt inte åt det hållet. Nej, jag såg honom. Han stod framåt. Ja, jag är inne och kappar nu. Ja. Come bearing smoke shells. Flyttar ut lite här. We have most of the zones. Jag vill inte att vi står allihopa så nära. Another zone captured, we have the advantage. Jag ska ha lite smoke. Ja, just det, det ska jag också. Det är just därför jag vill ha smoke. Flyg. Ja. Jag tänkte köra till vänster här, jag tänkte inte köra upp mot dig. Ja, vi har snart vunnit ändå. Ja. Jag tänkte köra in i tunneln här. Ja. Hej! Det gick ju bra. We win! Mm-hmm. Oj. Okej. Sorry. Corona match. Nej, jag har varit hostig då, men...
Jag har typ inte träffat någon. Jag fick andra plats i laget, 1 air kill, 5 ground kills, 2 assist, 7 crit, 31 hits, 2 scouting, 2 caps. Ja, det är inte så.